jag undrar, om man köper en kamera här, får man då en film på köpet? Får? Vadå får? Tror ni det här är allmänna hjälpföreningen kanske? Här delar vi inte ut saker och ting gratis, här säljer vi. Det här är en affär nämligen. Jaha, men jag bara tänkte... Jaså, det tänkte ni att ni skulle få en kamera på köpet och ni köpte film? Nej, det tänkte jag inte. Jaså, vad tänkte ni då? Har ni överhuvudtaget tänkt över det här ordentligt? Ja, det har jag gjort. Jag ska ha en fin kamera med teleobjektiv. Jaha, ja, teleobjektiv? Ja. Så ni kan sitta långt, långt bort och ta läckra bilder i smyg? Nej, det vill säga... På barnstallarna då förstås, när flickorna byter om. Nej, nej, jag är fågelskådare. Det säger de allihop, jag känner nog igen typen. Snusk kallar jag sån. Snusk, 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 det var det. Men snälla ni, lugna ner er. Tala inte till mig, rör inte vid mig, titta inte på mig. Men ta det lugnt, jag är seriös fågelskådare. Fågelskådare? Ja, jag vet nog vad det är för fåglar ni ska fotografera. Det är inga skator precis, nej då. Och det är inga rödstjärtar heller för den delen, utan snarare dammstjärtar, eller hur? Men lugna ner er. Jag vill ju bara köpa en kamera. Jag säljer inga kameror till en sån gök som ni. Kuckoo! Kunden och välkomna till min sexskola. När det gäller sexuallivet så är det ju på det viset att förspelet har en viss betydelse. Det vill säga att det som händer innan man börjar med själva det här, många menar att det är det viktigaste utav alltihop. En del badar nakna tillsammans och tvålar och kletar in varandra med oljor och grejer. En del målar varandra med erotiska mönster har hört. Och det finns till och med de som jagar varandra runt i lägenheten och ropar såna här runda ord. En del kastar kuddar och en del har trapetser i taket. En del kör med speglar, en del med läderstövlar och ridpiskor och skinnjackor och ormar och allt vad det är. Men jag tycker nog att vi ska försöka gå den normala vägen. Det vill säga, jag sätter det framför tvn på lördagskvällen och efter det sista tv-programmet så säger mannen då: kom nu Vera, det är ju lördag idag. Mer ska inte behövas. Kullen igen. Välkomna tillbaka till min sexskola. När det gäller sexuallivet så är ju kyssandet en väldigt viktig ingrediens. Och det tänkte jag vi ska tala om den här gången. Nu är det tyvärr så att det är med att kyssa och så det delar inte mitt specialområde precis. Jag är mer expert på själva det här. Därför har jag bjudit in en kollega till mig idag som kan det här med att kyssa. Det är min bror Stellan Ollonkullen. Välkommen hit, Stellan. Ja, tack så mycket. Och du får ta över och gå igenom det här med kyssandet lite mer ingående. Ja, det ska jag göra nu. När det gäller kyssandet så är det två viktiga saker jag ska komma ihåg. Det första är att det ska vara två. Och kommer du bara ihåg det så kommer du nog på det andra med så småningom.
Ställ upp er mätt emot varandra och så sjunger i äckor satt i granen och så byter du ut alla vokalerna mot u. Så blir det så här. Ycken satt i grinen skulle skjule kytter. Du kan ha sjunga också. Ja, ja, visst, visst. Ycken satt i grinen skulle skjule kytter. Sen går ni sakta mot varandra till sina läppar möt och då kan ni sluta och sjunga och lustkänslor uppstår och kössen har börjat. Vad gör du alla? Ja, nu ska ni helst vara ute olika kön också. Annars blir det en helt annan avdelning liksom. Ja, det var Allan Ollonkullen igen. Välkomna till min sexskola. När det gäller sexuallivet så är det ju på det viset att kvinnan spelar en väsentlig roll och det tänkte jag vi skulle prata om idag. Nu är det tyvärr så att det är med kvinnans roll i sexuallivet delat, det är min starka sida precis. Jag är lite mer expert på själva alltså det här därför har jag bjudit in en kollega. Det är min bror Stellan Ollonkullen. Välkommen hit igen Stellan. Tack så då Allan. Varsågod nu. Ja. När det gäller kvinnans roll i sexuallivet så är det en fråga som bäst lämpar sig för just en kvinna att besvara. Så därför har jag tagit med en sån hit idag. Det är min fru Ellen Ollonkullen. Välkommen hit Ellen. Tack så bra Stella. Hej på dig Ellen. Hej. Ja, varsågod. Ja, när det gäller min roll i mitt och Stellans sexuallivet så måste jag ju... Nu var det ju inte det saken gällde riktigt. Det får inte bli så privat, det vet du. Ta det mera generellt om jag säger så. Aha. Ja, och när det gäller kvinnans roll i sexuallivet mer generellt om jag säger så, så måste jag ju säga det att det är mest skit med alltihopa. Vadå? Vi har ju alla tider betraktats som sexobjekt utav mannen och det lär det inte bli någon ändring på under de närmaste 100 åren. Vad säger du? Ja, du håller inget att klaga på. Vad vet du om det? Jo, det vet jag. Ja, när det gäller privata diskussioner om det så får ni sköta dem hemma i sovrummet. I övrigt tycker jag nog om jag ska vara objektiv i den här frågan och det tycker jag nog att den ska vara. Så har det ju visat sig att kvinnan tycker om dominerande män som är lite brutala och goa. När jag tvättar mina kläder med vanligt tvättmedel då blir de visserligen rena och fina. Men det blir de ju med Tornado Ultra också. Och då kan jag ju lika gärna använda Tornado Ultra, eller hur? Tornado Ultra. Tvättmedel du kan använda precis lika gärna. Dessutom har jag frågat överallt efter det här vanliga tvättmedlet. Jag menar, vi är vanliga människor och vi vill inte vara krångliga på något sätt. Men sånt här vanligt tvättmedel finns ingenstans. Då kan jag ju lika gärna använda Tornado Ultra, eller hur? Det går ju precis lika bra. Tornado Ultra. Tvättmedlet som går precis lika bra. Var eviga dag så måste du dra en kam genom håret, men då ska det vara Tornado, Tornado, Tornado. Om du har mjäll, för det har du väl, mycket mjäll, gå då inte omkring och dräll. Nej, rusa till affären och beställ. Ja, kryp fram ur ditt damm och köp en kam som tvättar och kammar, en shampoo-kam. Tornado, Tornado, Tornado. Tornado shampoo-kam, tvättar och kammar på samma gång. Vad skulle jag göra utan dig, Stulla? Du tar hand om mig och sköter om mig som ett litet barn.
Jag har det så bra så att bättre kan ingen människa ha det, stölda lilla. Du pratar så mycket dumheter. Hade du inte haft mig, hade du haft någon annan som pysslat om dig och då hade du varit lika glad för dig. Nej, det hade jag inte alls det, stölda lilla. Det finns ingen som skulle kunna göra det som du. Jo då, det är klart att det finns. Men nu råkar det bli, ja, då har du ingen annan att jämföra med, förstår du? Nej du, det ska jag säga dig att så mycket har jag allt sett och förstått att någon bättre än du hade jag aldrig kunnat få. Jo, det är klart att du hade. En snäll och fin gubbe som du. Jag är väl inte snällare än andra. Ta Edvard och Signe till exempel. Edvard får inte alls samma passning av Signe som jag får av dig. Han måste laga middag varannan dag, städa och diska och göra sånt som du alltid har skämt bort mig med, stölda lilla. Så är det allt, förstår du. Ja, men Signe är ju lite sjuklig så det får han ju förstå att Edvard måste ställa upp och hjälpa henne. Jag är säker på att du hade gjort om jag hade varit sjuk också. Nej, det ska du inte vara så säker på, stölda lilla. Jag är så tacksam så länge du är frisk och stark och orkar ta hand om mig så fint som du gör. Men det är väl klart att du skulle hjälpa till om jag blev sjuk. Visst skulle du det? Nej, det är inte säkert. Jag är ju väldigt bortskämd nu med att du sköter allting. Så det skulle bli en fruktansvärd omställning för mig. Det är inte säkert att jag skulle klara det. Jo, det är klart att du skulle klara. Det är bara det att jag har turen med mig och får ta hälsan i behåll. Men det är klart att du skulle klara om du blir tvungen. Nej, det är inte säkert alls. Jo, det skulle du klara. Nej, jag tror faktiskt inte det. Vad är det med dig? Känner du dig dålig? Nej då, jag känner mig starkare än någonsin. Då så, stölda lilla. Det var skönt att höra. Jag är så tacksam för varje dag som går. Jag ser hur du stökar och bökar i köket och sköter om det här hemma. Det är en fröjd att skåda. Om du visste vilken lycka det är att ha ett sånt fint fruntimmer som du vid sin sida, stölda lilla. Men om jag blev sjuk, vad skulle du göra då? Jag skulle väl ringa efter doktorn, antar jag. Skulle du hjälpa mig eller inte? Skulle du resa dig ur den där gungstolen och ta några initiativ och komma med ett litet hjälpande handtag för att underlätta för din stackars sjuka utarbetade hustru? Det är inte säkert att det skulle falla sig så naturligt för mig att göra det, Stulla. Som jag sa har du ju skämt bort. Ja eller nej? Va? Svara. Skulle du hjälpa mig? Ja eller nej? Nej, jag tror inte du ska räkna med det, Stulla. Så försök du hålla dig stark och frisk. Ett sånt svin. En sån gubbjävel. Honom har jag levat med i hela mitt liv. Om jag kunde skulle jag mörda honom och göra pålägg av honom och servera honom så han fick äta upp sig själv tills han stod sig så långt upp i halsen att hela hans självgoda pysiga tjockflytande person sprack till små små bitar som jag kunde samla ihop i en bas och tänka som grillkort i helvetet. Vad fint vi har det, stölda lille. Jag skulle inte kunna önska mig något bättre. Du skämmer bort mig och pysslar om mig och tar hand om mig så jag vet inte till mig ha tacksamhet. Prata inte en massa dumheter nu, Luther. Hade du inte haft mig hade du haft någon annan och då hade du fått laga middag ibland och städa och diska och hjälpa till. Och det hade du mått ännu bättre av.
Imorgon ska äntligen attentatet genomföras. Vi ska kidnappa ambassadören. Planen är följande. Här kommer ambassadörens bil. Den körs av hans chaufför. Själv sitter han i baksätet. Här kommer Junker och Sumo bärande på kanoten och blockerar vägen. Hur gör vi det? Varför stannar vi just på vägen? Ni får plötsligt skoskav och måste ställa ner kanoten och byta skor med varandra. Men undrar inte ambassadören då? Och hur vet han att vi har fått skoskav? Ni måste ropa aj jag har fått skoskav, aj jag har fått skoskav till varandra, bägge två. Och då medan ni byter skor springer Luma fram och lägger sig på motorhuven. Skjuter de inte mig då? Nej, du är nämligen förklädd och ser ut så här. Då säger chauffören, är inte det där Fräulein Becker? Och då svarar ambassadören, jag trodde hon var i Bonn. Hur vet du att han säger Bonn? Han kan säga Garmisch-Partenkirchen också, och då är vi illa ute. Vad händer då? Då kan det ta så lång tid att vi blir försenade. Men troligen säger han Bonn och tidsschemat håller. Då säger chauffören, ska jag be henne komma in? Jag gör det, säger ambassadören. Har inte vi hunnit byta skor då? Nej, det har ni inte. Luma går in i bilen och när hon är där inne springer Regler och Müsli fram och sparkar på däcken och säger fel på bilen eller oavbrutet. Då går chauffören ut och det är då det kritiska momentet kommer. Då hänger allt på Luma. Okej, vad ska jag göra? Då köper du bilen av ambassadören. Det är bra, bra, bra. Det är smart. Har vi hunnit byta skor nu då? Nej. Vad ska vi göra med chauffören då? Ta med honom på en golfrunda. Vill han spela golf då? Alla vill spela golf. Här är klubborna. Har vi hunnit byta skor nu då? Nej, ni måste ha tålamod. Först ska Luma få ur ambassadören ur bilen. Hur gör hon det? Enkelt. Det är ju hennes bil nu, eller hur? Hon har ju köpt den. Ja. Så hon säger bara, vad gör du i min bil, gubbe, stick? Då har ni hunnit byta skor och ta med kanoten bort från vägen. Luma kör iväg med bilen och lämnar ambassadören ensam på vägen. Då smyger Junker och Sumo fram och fångar honom med kanoten. Det var därför vi skulle ha kanoten. Just det. Hur blir vi av med chauffören då? Ställ honom i kön till golfklubben, den är 8 år. Det är hela planen. Är inte det där Fräulein Becker? Jag trodde hon var i Bonn. Ska jag be henne komma in? Jag gör det. Ambassadören vill prata med dig. Fel på bilen eller? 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 Jag köper bilen av dig. Här är en check på 20 000 dollar. Golf? Ja, gärna. Vad gör du i min bil, gubbe? Stick! Ja.
ambassaden meddelar man att man absolut inte tänker betala någon lösensumma. Man är inte intresserad av att få tillbaka ambassadören överhuvudtaget utan tänker istället avveckla hela ambassadörssystemet helt och hållet och tackar på detta sätt kidnapparna för hjälpen på traven. Och så den rätta tipsraden. 1, kryss 2, 2, 2, 1, kryss 1, 2, 2, 1. När jag tvättar Tuttes kläder med vanligt tvättmedel, då blir de visserligen rena och fina. Men det blir de ju med Tornado Ultra också. Och då kan jag ju lika gärna använda Tornado Ultra, eller hur? Tornado Ultra. Tvättmedel du kan använda precis lika gärna. Dessutom har jag frågat överallt efter det här vanliga tvättmedlet. Jag menar, vi är vanliga människor och vi vill inte vara krångliga på något sätt. Men sånt här vanligt tvättmedel finns ingenstans. Och då kan jag ju precis lika gärna använda Tornado Ultra, eller hur? Det går ju precis lika bra. Tornado Ultra. Tvättmedlet som går precis lika bra. När jag tvättar min mans kläder med vanligt tvättmedel, då blir de visserligen rena och fina. Men det blir de ju med Tornado Ultra också. Och då kan jag ju lika gärna använda Tornado Ultra, eller hur? Tornado Ultra. Tvättmedel du kan använda precis lika gärna. Dessutom har jag frågat överallt efter det här vanliga tvättmedlet. Jag menar, vi är vanliga människor och vi vill inte vara krångliga på något sätt. Men sånt här vanligt tvättmedel finns ingenstans. Och då kan jag ju lika gärna använda Tornado Ultra, eller hur? Det går ju precis lika bra. Tornado Ultra. Tvättmedlet som går precis lika bra. Välkomna till de 18:e högvertikala hoppmästerskapen i Schwarzkopf. Vi har kommit till finalen i att hoppa bort och vi har 6 finalister kvar i tävlingen. Det är de vi ser här nu när de mjukar och stretchar och tänjer och laddar inför detta verkliga kraftprov. Hoppa bort är ju den mest spektakulära grenen i hoppmästerskapen. Det gäller alltså att hoppa så långt bort som möjligt. Den som kan hoppa allra längst bort erhåller en återvärd guldmedalj och får gå omkring med den på sig resten av livet om man vill. Och här skriver de 3 funktionärerna som också förbereder sig minutiöst. Ingenting får klicka när vi nu drar igång denna viktiga final. Först ut är en verklig spänstfantom från Nya Guinea, Timothy Motby, handelsresande i civila men med hoppandet som hobby. Imponerade stort på kvaltävlingen i morse och klarade kvalgränsen redan på uppvärmningen. Här är han nu, han gör sina 4 karaktäristiska high steps. Det är för att högerljumsken inte ska växa under hoppet och bli för stor. Nu sätter han fart. Det ser bra ut, han springer fort och får en perfekt träff och landar i fågeldammen strax utanför stadion. Ja, det var en besvikelse. Det är ju dels i närheten av hur fruktansvärt långt bort han måste hoppa för att ha en chans i den här tävlingen. Andra man är Rasta Kokobay från Filippinerna, en riktig friskus som har en tung kraftfullstil. Här kommer han nu, ansatsen ser bra ut, han ökar hela tiden och får en bra träff och landar i 3:an spårvagn mot Frölunda. Nej, nej, det är ju också alldeles i närheten.
så kommer Kuban och Nille från Afrika, en spännande nykomling i de här sammanhangen. Han börjar med att skrämma sina medtävlare och sätter en fart. Det går fort, han får en perfekt träff, vilken spänst, han landar i Danmark! Det vart det dåligt och leder han tävlingen nu. Pedro Lastrada från Honduras kommer den näst. Titta, han gör den tyska foten först och sen kupering på den. Nu är han igång, bra fart på honom, en tung träff och det är långt. Han landar på vinga med vinga, fyr i bakgrunden, vilken precision. Men är det tillräckligt långt bort? Nej, det är det inte. Danmark är ju längre bort. Så har vi Samovar Nycklar från Ungern. Det är han som alltid ställer in höfterna först och så har han den stela preussiska paradansatsen som nästan ser ut att hämma honom. Men han har en våldsam kraft i uthoppet och landar i en skottkärra på Vargens bruk. Oj, det var långt. Riktigt långt, men det är längre än Danmark, jag vet inte. Tävlingens sista deltagare, Dumbo Neiden från Västmanland, har nu avgörande till sin hand. Han behöver bara hoppa något längre än Danmark, Färöarna exempelvis för att vinna. Men han landar i Gobiöknen! Herregud! Han tog det säkra för det osäkra och satsade allt! Och han vinner naturligtvis överlägset och här får han nu sin välförtjänta guldmedalj. Samovar Nycklar från Ungern blir två och en glad kuban och Nylle från Afrika blir trea. Tårar i segrarens ögon som sig bör vid såna här stämningsfulla ceremonier. Tvåan Samovar Nycklar är också glad och visar inga spår av besvikelse. Att kuban och Nylle inte blev tvåa trots att han hoppade ända till Danmark beror på att han inte kunde säga var i Danmark. Kan hamna det. Tyvärr gapar läktarna tomma. Det har jag förklarat själv aldrig blivit någon publiksport. Så det är bara de tre tappra funktionärerna som artigt följer ceremonin. Och därmed också sett lite extra färg på tillställningen. Orka vänta. Orka stå ut. Ha tålamod. Nästa höjdpunkt i ditt tv-tittande är snart här. OS närmar sig med stormsteg. Den olympiska elden förs varje dag närmare och närmare sitt mål. Då tv-tittandet återigen blir en fest och vi lugnt kan byta vårt vilsna missmod mot oändliga timmar framför tv-glaset. Och då vi alla bevisar sanningen i den gamla slitna versraden. Ge mig ett OS. Jag blott några smulor. Det räcker med damerna som stöter gulor.